14.33, matte 2a och matte 2b. Lös systemet med additionsmetoden. Så man, om man tittar på den här ekvationen nu då. Vi har positiv och negativ där redan. Och här vi har positiv och negativ redan. Och det är en de är jättebra kandidat för att bli av med. Därför du har redan motsatta tecken. Det är bara motsatta eh, koefficient du vill... Eh, det är bara samma koefficient du vill eh, leta efter. Så i A, om vi börjar med A... Eh, aha, var är min... Här är den. Förlåt. Eh, om vi börjar med A nu då. Till exempel 3 där. jag har negativ 3 där. Jag vill ha en motsatta men samma koefficient med motsatta tecken. Då förlänger jag den här med 3. Men jag kan inte göra den utan att göra till hela. Så jag måste göra den till hela. Jag förlänger den med 3. Så har jag... Första ekvationen gör vi ingenting av. Jag skriver bara... 2x plus 3 är lika med 31. Och den andra får jag 15x minus 3 är lika med 3. Alltså för, jag förlänger varenda term eh, med 3. Så 5 gånger 3 är, 5, är 15, eh, 1 gånger 3 är 3, alltså med negativ, negativ 1 gånger 3 är negativ 3, och sen 1 gånger 3 är 3. Och sen adderar jag den. Jag skriver kanske addition där så att ni förstår. Där är det. Så har vi 17x är lika med 34 och då dividerar vi med 17. Dividerar vi med 17 så har vi x är lika med 2. Där är en annan penna för det nästa. När man är klar med den så har vi kan välja vilket som ekvation 1 eller ekvation 2. Jag brukar välja den som är enklaste och ingen negativ. Den här grejen är negativ. Enklaste men det är negativt. Så so jag kan välja ettan. Så so väljer jag ettan där. Så so har jag x plus 3 y är lika med Så so ser ni är x är Så so två multiplicerar med två plus tre y lika med Minus fyra där. Det blir positiv fyra där. Motsatsen är negativ fyra. har vi i är lika med 27. Så har vi, vi med 3. Vi med 3, så har vi i, 9. Så har vi svaret för a. Har vi x, eller likadant 2. i, eller 9. Nu är det b som vi ska ta hand om nu. Ser ni att det är negativ 2, mjukt b med. 2, positiv 2, så har jag 2b där, Men jag måste göra till varenda term så jag multiplicerar den med 2. Så har jag förlängd med 2, så har jag 4 4a, förlåt. Och sen förlänger jag den med 2, positiv 2, så positiv 2b, förlänger 6 med 2 är lika med 12. Och sen har vi, vi gör ingenting för den andra ekvationen. Är 2b är lika med 2. Och där har vi leds, ledsvis och det här är 0 så har vi 7a är lika med 14. Dviderar med 7 har vi a är lika med, den här blir 1, 2. När man är klar med den så använder vi vilket som, men jag, som jag sa, jag vill, jag vill inte använda negativa så den här vill jag inte använda. Då använder jag ettan istället. där är en annan tana. Så använder jag ettan. Så har jag 3a minus 2b. Eller med 2. 3 multiplicerar med 2 minus 2b. Nej. Vi skulle använda... Ajajaj. Vi skulle använda ettan. Så. Ja. Mm inte tvåan. Alltså 2A plus B är lika med 6. Äh, är det mycket bättre? 2 multisenser med 2 är plus B är lika med 6 och då har vi 4 där. Motsatsen är 4. Motsatsen är 4, så B är lika med 2. Så lösningen för B är A är lika med 2 som vi har fått där och b är lika med 2